Att vara skådespelare handlar väldigt mycket om att få ordning på orden. Du är nervös? Nej, jag börjar bli van vid det nya livet. Hur länge är du vecka? Var borta? Ja. Ja, men vi är någon man vet vem det är. Eller? Det passar sig, Pallis. Staffan Kihlbom däremot brottas med orden. Min personliga tolkning av en viss persons oprofessionella hållning. Du får lov att fatta det kort, inte kort utan kort. Men Anton Körberg, han har koll på sig själv. Jag kanske ska presentera mig på ett trevligare sätt än förut. Sara heter jag. Anton heter jag. Det heter jag inte alls det. Kom in. Och den som kommer in heter Elinor Malm i serien och Maud Adams i verkligheten. Frågan är vad hon säger att hon heter. Jag heter Mikael. Elinor Malm. Elinor Malm. Har du koll på alla namn nu, Maud? Ja, du är Mikael. Mikaela. Jag. Ja, ibland blir namnen fel, ibland blir orden fel, ibland blir allt fel. Vad är det nu då? Jag räddade dig undan en skandal idag. Vadå? Vadå? Ett ögonblick ska titta. Jag kom för att be om ursäkt. Jaha. Det var en allvarlig felbedömning av mig att komma in här just nu.